52,10. Hur ska man ändra beloppen i skål 2 i uppgift 52,09 som vi har gjort innan för att den högsta vinsten ska bli 50 kronor och sannolikheten att man får 50 kronor 2/25. Jag skulle kunna tänka att jag kan ändra den och den, de två. Om jag ändrar den här till från 15 plus 20 till 30. Och ändrar jag den här till 30. Nej. Ja, det är 30. Den blir 2,30. Så blir den här, hela den här ändras. Ska vi se om vi får 2. Så den här blir 30, den blir 31, 35, 40, 50. Och det är exakt samma här också naturligtvis. 35, 40, 50. Och det högsta är 50. Så vi skulle ändra en av de femma till 30 och 15 till 30. Om jag skriver alltså från början så har vi 0, 1, 5, 5 och, 3, och 15. Och då kan man ändra till antingen 30 här, 30 och sen fortsätter vi så. Eller behåller vi den så har vi 30 där, 5, 15. Eller behåller vi den. Så har vi 30 där, 30, sen 15. Eller den sista som vi har gjort här. Så det finns olika möjligheter. Så länge två av de värdena kommer vi ändra till 30 kronor.